Vad är det för fel på tiden som aldrig tycks räcka till? Vad är det för liv, vad är det för tid som för oss dit vi inte vill? Så börjar Per Harlings En psalm om tiden, nummer 827 i psalmer i 2000-talet. Vårt förhållande till tid är lite kluvet. Ibland går tiden för fort. Ibland går den alldeles för långsamt. Ibland känns det som att vi inte alls är i takt med tiden. Tidsoptimisten vill hinna mycket, oftast mer än vad det är möjligt att hinna på den tid som står till buds. Och så blir man besviken när man inte hann, fastän det i själva verket var omöjligt. Är tiden något som kommer? Alltså något som vi möter? Eller är den något som gått? Något som vi har lämnat bakom oss? Ibland är den det ena, ibland det andra. Imorgon är det andra söndagen i advent. I de bibeltexter vi läser i våra gudstjänster finns aspekter på tid med. Profeten Jesajas ord är löftesord till Israels folk om befrielsen från fångenskapen långt borta och om att man ska få återvända till Jerusalem. De som trodde sig vara glömda är inte glömda. Det befriade livet väntar någonstans där i framtiden. I episteltexten möter vi Jakobs uppmaning: ha tålamod, Herrens ankomst är nära. Han tar bilden från jordbruket. Det tar tid mellan sådd och skörd. Och växandet måste få ha sin tid. Efter det så kommer Jesu liknelser om himmelriket, Guds rike. Det lilla kornet som ska växa till och bli till nytta för himlens fåglar. Och den lilla klumpen surdeg som under brödbaket ska syra en hel deg. Genom de två vardagliga bilderna, kornet och surdegen, så säger Jesus att Guds rike finns redan här och nu. Samtidigt väntar vi att det ska komma i sin fullhet en gång. När det blir vet vi inte. Redan nu och ännu inte. Vi får öva oss i att tänka på två sätt om tiden. Och det här ska vi fundera mera omkring imorgon i gudstjänsten i Östra Fågelviks kyrka klockan 11.
Låt oss be. Advent är mörker och kyla. På jorden är krig och kallt. Man drömmer om fred och om vänskap, men bråkar och slåss överallt. Advent är mörker och kyla. Vi tänder ett ljus och ber. Förbarma dig Gud över jorden. All nöd, all förtvivlan du ser. Advent är väntan på Kristus. Kom Herre, kom hit i tid. Och lär oss ta hand om varandra och leva tillsammans i frid. Amen.